Jag säger Formex, vad säger du? Och sen kör ni två. X var ingen lätt. Det var ingen lätt. Jaha, okej, okay, sista bokstaven. Ta något annat då. Jag vet inte om det blir så bra. Xerxes. Och det betyder ingenting för er kanske, men för mig betyder det... Ja, skitsamma. Så, vi börjar med att du säger Harald och så hänger du på. Ja. Det fixar du, Harald. Det här fixar du. Ska jag säga Harald? Okej, okay, Harald. Driftig. Marie-Louise. På G. Du ska säga på G, ska du säga. Ja, du ska bara... Jag är lite kreativ. Du är lite dyslektiv. Dyslektisk. Kör. Ja, men, du ska driftig. Men varför ska jag... Du ska säga på G. Nej, men det är leken. Nej. Den är sån. Nej, det, annars kan vi bara sitta här och säga ord. Ja, okay. Det blir ganska ologiskt. Ja, okay. Lite logiskt. Ja. Eller? Ja. Vad säger redaktören? Jag tycker inte. Ska vi följa reglerna kanske? Ja. Ja. För det tycker vi alla är viktigt. Jag vet inte det. Nej. Det vill jag göra. Ska jag börja? Formex. Jag försökte vara snäll och säga Harald. Okej, okay, nu börjar jag. Kanelbulle. Bulle. Bullar. Bulle. Bulle. Är det jag säger? Kanelbulle. Jag fick ingen association med kanelbulle.